Ja, hej där och välkomna hit in till mitt lilla kök igen ska ni vara. Och som de här inledande bilderna vittnade om så står mitt vintertält färdigt. Så det var som så att jag slog upp mitt tält här utanför knuten här på förmiddagen. Och det var helt nödvändigt att göra det så att jag fick en god överblick över det hela. Och dessutom så var det en del slutjusteringar som var nödvändiga. Så det var till stor fördel att tältet står upp och är på plats så att säga. Jag kunde mäta in och justera in det här sista helt enkelt. Och summa summarum, jag tycker det hela har fallit på plats på ett bra sätt. Det tycker jag. Och det är ett ganska rymligt tält det här. På drygt 6,5 kvadratmeter. Det är nästan lite vräkigt rent utav för mig och hunden. Men det borgar ju för en väldigt ombonad och inte minst trevlig camping. Som vi hoppas på, såklart. Ja, vidare. Det är ju givetvis så att jag har hållit på med det här bygget under en tid. Men det var ju först nu som jag fick en bra överblick över det hela som jag sa. När jag hade möjlighet att slå upp tältet. Efter att jag har färdigställt det här sista på, ja inte minst den här ramen då. Som bär upp tältet. Och jag tycker det allra mesta har fallit på plats på ett bra sätt. Det enda jag har haft lite bryderier om under den här resan. Det är själva placeringen av det här stovejacket. Där själva rökröret ska passera ut genom tältväggen då. Och det här stovejacket placerar jag ganska nära tältöppningen nu. Och nu när jag fick se hur det här ser ut i den praktiska verkligheten. Så hade jag väl möjligen kunnat placera det här stovejacket lite längre bak i tältet istället. För jag märkte att själva kaminen hamnar ganska långt ut. Ganska nära mitten på tältet då. Ja. Men ingen big deal så att säga. Även det här kommer ju fungera väldigt bra säkert. Den saken är klar. Och det är också en ganska stor kamin det här. Så man måste ju tänka på att man kan inte ha kaminen för nära en tältvägg till exempel. Så det är lite att tänka på när man planerar ett sånt här bygge på det viset. Och det är väl lite annat att tänka på när man ska göra ett sånt här stovejack. Och göra en permanent applicering så att säga på själva tältduken. Så vi kan titta på ett par bilder på detta. Och även när jag gjorde lite justeringar på tältet. Vi kan titta på ett par bilder i alla fall. Ja, det var lite bilder i alla fall om det hela. Och som jag sa, när man ska sätta fast ett sånt här stovejack på en sån här duk. Och det handlar ju om en enklare pressändning. Och jag kan säga att det fungerar inte om man smäller på ett sånt här stovejack rakt av på en sån här enklare duk som det är frågan om. Därför att det håller helt enkelt inte. I synnerhet inte om man utsätter duken för dragpåkänningar.
Om man vill ha en bra sträckning i duken till exempel. När man slår upp tältet och börjar slita och dra lite grann i det där. Så är det väldigt lätt att det där går sönder. Så då förstärkte jag det hela med den här ringen då. Som jag har skurit ut från den här dämpmattan. Och det är någonting som kommer från Biltema där. Och den är ganska rigid och robust den här mattan då. Och som jag sa, då skär jag ut en ring då. Och den är självhäftande, det där materialet. Så smäller jag på det på själva duken. Och på det viset så får jag en mycket mer robust och stryktålig applicering av Stone Jacket. Så nu kan man ju härja ganska friskt med den där. Och ändå att det har en bra hållfasthet helt enkelt. Så det är lite att tänka på. Vidare kan jag säga att när jag slog upp tältet så slog jag upp det på ett lite enklare manér. Jag fäste tältet bara i de 4 hörnen. Men det är ganska många fästpunkter. Det är 10 stycken fästpunkter runt om tältet då. Men i det här sammanhanget så räckte det att jag fäste det i hörnen bara. Så att jag fick se hur det hela tedde sig så att säga. Så om ni undrar varför tältduken stod och slog och verkade lite fladdrig där. Framförallt på långsidorna på tältet då. Så beror det på att jag inte hade fäst överallt helt enkelt. Vidare kan jag säga när jag skulle plocka ner tältet så fick jag lite problem. Jag höll knappt på att få isär det. Och det beror på att det var ganska kallt när jag slog upp tältet. Ungefär 10 minusgrader. Och det innebär att tältduken hade helt enkelt dragit ihop sig lite grann på grund av kylan. Så då fick jag knappt isär det upp till då, uppe vid nockarna där. Det är en rundstav jag har där uppe. Och så är det då en gängad bult som sticker ut på varje gavel då, upp till då på nockarna. Och det där fick jag knappt isär. Så jag fick trilskas lite grann med det där, men det gick ju då. För när jag byggde tältet, det var ju inomhus då. I rumstemperatur. Och det blir faktiskt lite skillnad. När man utsätter en sån här duk för kyla då, att den drar ihop sig lite grann. Det är mycket man får tänka på. Helt enkelt. När man håller på med sånt här. Ja. Och det har faktiskt varit ganska ordentligt kallt här i dagarna. Har vi krypit ner mot minus 25 grader ungefär. När det var som kallast här. För någon dag sedan. Så jag skulle släppa ut min hund här, Singo. Men han kom in lika fort igen kan jag berätta. Han föredrar att ligga inne i hussens säng. Kan jag berätta. När det är så här pass kallt ute. Ja, det är ju såklart skönare att ligga inne nu när det är lite kylslaget ute. Givetvis. Och jag kan säga att det är faktiskt norska försvarets gamla sovsäck som jag kör som sängtäcke. Och det var ju den som Singo låg på där inne. Och den där sovsäcken, det är ju ingenting som jag använder när jag är ute. Jag tycker att den är alldeles för stor och otymplig för det. Och det här är ju en sovsäck som jag haft i, säkert 10 år nästan skulle jag tro. Och dessutom så har blixtlåset gått sönder på den. Men i det här sammanhanget då, köra den som ett sängtäcke, det går ju alldeles utmärkt. Jag kör ju en hel del med olika militärgrejer i lite olika sammanhang. Så är det. Ja, från det ena till det andra. Jag har ju pysslat med lite annat också de här senaste dagarna. Ni ser att jag har slängt upp mina gamla lådkökar på bordet. Och jag har sett över dem här lite grann. Det fanns behov av det. Bland annat så ska jag byta ut ett par, nu ska vi se om jag får upp den här. Byta ut ett par packningar. Och det är bland annat packningarna till de här locken som går till bensinbehållaren. Eller bränslebehållaren då. För det här är fotogenvarianten kan jag säga. Och här har vi motsvarande då fast bensinvarianten på Optimus 111. Så den här gamla packningen har jag plockat bort och så ska jag köpa en sån här gummiduk på Biltema och tillverka lite nya packningar. För det var den gamla originalpackningen som satt här och den var så gammal och torr så att den höll inte tätt längre. Så det ska jag fixa till då.
Lite sånt. Och det här köket tänker jag då ta med mig när jag kör mitt fältdygn med det nya tältet. Det var ganska länge sedan jag körde med det här. Och det här är det första lådköket jag skaffade. Och det är ju som jag sa, fotogenvarianten där. Men det är ju ingen större skillnad på dem. Förutom bränslet då, kan jag säga. Och längst bort här har vi minstingen. Och det är Optimus 8R. Det är samma princip det här. Det går också på bensin det här köket. Väldigt nätt litet kök det här. Väldigt trevliga grejer där kan jag säga också. Jag gillar dem. Absolut. Så det är lite pyssel med det här också då. Och jag kan i det här sammanhanget också tillägga att jag har sett över min pulka och reparerat den. För det hade gått hål i botten på den på ett par ställen. Så den har jag fixat till nu då. Så att den är fit for fight. När jag sticker ut på min vintercamping. Ja. Ja, och fältdygnet med det nya tältet. Jag hade tänkt att det ska gå av stapeln någon gång under mellandagarna. För som ni alla vet, julen står ju för dörren här och med allting runt det så att säga. Och det här med mellandagarna, det är ett riktmärke jag har. Jag är givetvis beroende av väder och vind och vad det blir för förhållanden ute så. Och jag kan i det sammanhanget nämna att det har ju kommit en del snö. Så att det är fullt möjligt för mig att ta mig fram med pulkan. Även om det inte är fel om det kommer en skvätt snö till. Det underlättar att man kan ta sig fram på ett smidigt sätt i terrängen och så då. Ja, och med det ett stort tack till er för att ni tog del av den här filmen. Och även ett särskilt tack till er som har stöttat kanalen. Och det är tack vare er som jag kan ta ut svängarna lite grann här på kanalen och inte minst kunna ha ett varierat innehåll vad det gäller de olika bitarna som jag avhandlar. Och såklart ska ni ha en riktigt god jul också. Verkligen. Och med det, än en gång tack och på återseende.